Välkomna till min kanal här på YouTube. Idag så ska vi spela Harvesting IO eller vad fan det nu heter. Så att känner mig gärna räcka sitt på identifikationsklockan. Ja, det behöver inte göra det, men gör det gärna. Så att jag är helt ny på det här spelet. Jag vet inte hur det går ut och eller någonting. Men vi ska i alla fall spela spelet, så att jag skriver in mitt namn här. Oj. Fan. Varför går det inte att ha något jävla ö? Ja, det får heta Volvo för jag. Ja, det här är min då. Där är min sak. Nu ska vi köra här. Vad snabbt det går. Woo! Oj, han var bra. Tjena dig! Jag slutade. Det är inte roligt. Ingen på min YouTube kan han tycka att du är rolig, Adde. Men tyst för fan. Tyst för fan. Kan du vara tyst? Ja, exakt, en komakare. Det kan han ha vara själv. Tyst. Åh, jävlar. Jag dödade den. Min första kill. Oh my god, vad lång jag är. Åh nej, nu kommer jag fastna i mig själv. Åh nej. Fan. Så du bara vet, så är det så. Så nu är ganska lugn. En lång, är det där jag? Nej, det där är inte jag. En lugn som min hjälpskorta. Här var någon konstig långtradare. Camilla, tjena Camilla. Oh my god. Hon mördade precis mig. Jag åker precis in i mig själv. Okej. Jag är lite lång kan man säga. Love could be dream. Ah, kumbi dumbi da. Love could be dreaming. Nappi dippi dupi dippi kambi lippi bom. Nappi dippi dupi dippi bappi bi bom. Här går det snabbt. Ah, jag hatar dig, Sofia. Papi dippi dupi dippi bammi mimi mamma o bippi dippi dupi dippi bammi pipi. Du slutar prata om mig, Adde.
Peter. I don't like Peter. Have you tried this game? It's Idle Police Tycoon. Jag går hemma här på alla folk. Sofia, jag stöder dig. In i... Kolla vad stor vi är. Vi tog precis som Peter. Den där Peter. Peter-människan som vi gillar. Det var tyvärr allting för dagens video. Prenumerera, like och sätt på notifikationsknappen ifall ni vill. Ni behöver ju såklart inte det, men det skulle vara jättefint. Kommentera gärna vad ni tyckte om videon. Ja, så säger vi hejdå.